Samarbetsavtal som slöts 2005, ramavtal, avtalet 2005, ett samarbetsavtal från 2005. Det här avtalet 2005 är inget avtal, det är avtal med ett riktigt land i avtalet. Och det här avtalet 2005, det är avtalet ingår ett avtal som avtalsparts. Avtalet var in i 2005 och det avtalet, det är ju avtal som har läst avtalet själv. Avtalet är det avtalet. Jag har känt till det här avtalet. Det viktiga i sammanhanget är avtalet. Det avtalet från 2005. Det är detta avtal. Ett avtal. Så följer detta avtal. Ett avtal. Då är ju avtalet i de avtal. Det här är ett ingånget avtal i avtalet. Det är 2005. Nej, om ingånget av avtalet. Som ingår detta avtal. Just det är avtalet. Utan avtalet är avtalet. Följer ett avtal för detta avtal. Avtalet blir det avtal. Avtalet är detta avtal. Ett avtal för detta avtal. Fyller i avtalet. Avtalet gick 2005 och avtalet har avtal för avtal och avtal eller ansvar för avtalen och avtalet.